Just det. Det här är liksom själva bakgrunden, grunden som är som en synt till själva liden. Så att den har triggats av min röst och sen har jag spelat ackorden till, kan man säga. Och sen så, själva låten bygger ju också mycket på dum, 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 dum. Som är en något så här klassiskt 808 sätt tror jag, från början. Som är lite tillfixat. Sen har jag en favoritsynt också. Som jag använder väldigt mycket. Jag använder inte så jättemycket pluggar. Utan försöker göra det mesta på den synten. Här har vi alltså min lilla favorit. Det är en Nordlead A1. En analog synt. Här är favoritljudet också. Här också nice ljud. Så kan man komma på idéer också. Sitta och bara så här, hitta någon form av sväng innan man börjar bygga beat. Att man bara sitter och liksom... Chukukupang. Brukar skatta mycket. Rikadubat chukuku. Typ. Har mycket att erbjuda. Jo, men att nu när man också jobbar med musik som var sin stora hobby när man var liten, så har man ju också hittat typ andra grejer som är ens hobbies istället. Typ. Så att det är mycket grejer som jag börjat med senare, och det sjunger jag också om i Allt är bra nu, som är den andra låten på singeln. Försökte byta vanor, nya hobbies med, blev en lindyboy vid sinken, vem kunde tro det? Lindyboy, alltså lindyhopp, är ju en dans. Man bara dansar i par och dansar till swingjazz typ. Och det hade jag nog aldrig tänkt att jag skulle börja med liksom. Men jag halkade in på det där och så var det svinkul. Så spelade väldigt mycket Magic the Gathering, som är ett kortspel. Men det är skitkul, det spelar jag jättemycket. Att ha sociala medier som hobby skulle aldrig liksom bli min grej, tror jag. Sen är jag också, precis som väldigt många, besatt av sociala medier. Att man försöker med så små medel som möjligt liksom bli någon och vara någon. Bekräftelsebehovet och synas och höras. Jag tror att det också kan ha smittat av lite i hur vi lever utanför själva våra alla sociala medier, och det kan skapa väldigt mycket missförstånd. Det liksom blir en krock emellan folk som inte trivs i det och folk som verkligen är inne i det. Det är inte att jag blamar alla andra, utan jag är precis i det här problemet som många andra är.